Då är det äntligen fredag igen och dags för andra karaoke-tävlingen. Det har ju varit en deltävling förut där vi har fått dels en vinnare framröstad under kvällen och ni tv-tittare har ju röstat fram Leif Fredriksson som ska vara med i finalen så småningom. Och vi har dragit ett kort bland de som har röstat och Barbro Johansson vann då ett presentkort på Stadshotellet. Så det är bara att komma hit till lokal-tv och hämta det. Nu ska vi få lyssna på kvällens tävlande och om inte det dyker upp någon efteranmäld så är det meningen att 8 stycken ska vara med här och tävla nu. Så jag är spänd utav förväntan att få lyssna på det här nu. Yeah.
Vi säger tack så hemskt mycket till Sara Andersson, alltså start nummer ett i dagens karaoke-tävling. Vi ska nu in i tv-seriens värld, från filmvärlden till tv-seriens värld, och det handlar om signaturmelodin ifrån serien Fame. Och jag vill se er dansa allihopa, helst. Just det, det går faktiskt att dansa också, inte bara stå still där framme. Här kommer då Fame från Irene Cara, mina damer och herrar. Välkommen, säger vi till Elinor Eriksson. Okej, okay. Är ni med mig allihopa? Ni dansar ju inte. Tackar. Vi ska få höra en gammal klassiker här nu. Det handlar om The House of the Rising Sun. There is a house in New Orleans. They call a rising sun, and it's been a ruin
Kvällens karaoke heter alltså Susanne Hauge, sjöng House of the Rising Sun. Där kör vi. Låten heter Can't Help Falling in Love. Mina damer och herrar, start nummer 4, Marina Andersson. Bye.
Marina Andersson. Can't help falling in love with you. Det var start nummer 4. Ännu en ballad här nu då i dagens startfält, och det handlar om Christy Bergs The Lady in Red. So bright. Never seems to know any basket when you dance. Where is someone looking for a rance? When I had your chance. I have never seen bands of feeling or a nice and looking hair on showing your eyes. I have your mind. Lady in red, he's dancing with me, cheek to cheek. Where's no one here? It's just one me. It's one real and me. Never seen us so bright. You seem amazing. I never seen you hiding and bearing away your side. I never seen your turn so smile. I locked my breath away. I've never had such a feeling, such a feeling of convenience in life as I do tonight. Lady in red, he's dancing with me, she to she. Where's no one here? It's you and me. He's where I wanna be, but hard enough. Till Kent Gustafsson. Start nummer 5, The Lady in Red. Gunnel Knutsson har varit här och testat 2 stycken låtar. Vi väljer låt nummer 2 utav dem. Start nummer 6 heter alltså Gunnel Knutsson med Främling. We'll be right back.
Ska vi alltså då lyssna på bidrag nummer 7 i dagens lilla tävling. Det handlar om en filmlåt ifrån Bodyguard, I Will Always Love You från Whitney Houston. Får vi en applåd här nu då? I will always love you.
Love you. Det ska bli lite svenskt i form av vad då? Vad vill ni sjunga? Sånt är livet. Sånt är livet. Den är numera på ingång. Ge tjejerna en stor applåd. De är lite andfådda än så länge eftersom de var på toa precis innan här. Men det fixar de säkert. Här kommer Sånt är livet från Anita Lindblom. Han kommer våren, så med vår vind.
herrar, det var dagens sista tävlande. Det handlade alltså om Maria Lindbäck och Ingela Eriksson. Och de har start nummer 8. Ja, det var ju lite blandat kan man säga så. Men karaoke ska ju vara det. Några som är riktigt duktiga och några som kanske har lite svårare med karaoke. Men himla kul är ju det här. Nu ska ni inte missa då tredje deltävlingen som är den lördag den 29. Och det finns möjligheter att träna då också på onsdag den 27. Så ni som vill anmäla er, gör det. Men nu ska vi ta och repetera dem som ni har att rösta på en gång. Alltså start nummer 1 var ju Sandra Andersson Yngve. Start nummer 1 alltså, och start nummer 2 Elinor Eriksson. Start nummer 3 Susanne Hauge. Start nummer 4 Marina Andersson. Och start nummer 5 enda killen i startfältet Kent Gustafsson. Start nummer 6 Gunnel Knutsson. Nummer 7 Johanna Wallbom, som ju också var vinnaren som röstades fram då utav publiken under kvällen på stad. Det är ju ingen idé att ni röstar på henne egentligen, för hon är redan klar för final. Men däremot start nummer 8 Maria Lindbäck och Ingela Eriksson har nu då möjlighet att rösta på. Så 7 stycken där som ni väljer ut eran favorit och skickar in till KLTV box 279-68125. Eller, nej inte eller, utan ni skickar det med posten hit, ett vykort eller något skriver ni på. Och skriver givetvis på ert namn så är ni med också i utlottningen av ett presentkort. Så rösta på. Och träning alltså, onsdag den 27, karaokekväll på stad, och tredje deltävlingen fredag den 29. Hej med er.